Vilket av följande bråktal är ungefär lika med 25 25 procent är detsamma som 0,25. Och Vad blir 0,25? Ja, Om jag har till exempel en täljare och sen en nämnare som är fyra gånger så stor så får jag 0,25. Eller om jag tar här 3. Om jag multiplicerar 3 med 4 så får jag 12 och tre tolftedelar det är också 0,25. Så den här täljaren om jag multiplicerar den med 4 så ska jag komma till nämnaren. Och då ser vi 39 gånger 4 om vi säger 40 gånger 4 så blir det 160. Det stämmer ju inte så den är det inte. De där två är nä nästan lika stora så den stämmer ju inte. 51 är ju dubbelt så stort som den, inte fyra gånger så stort som 26 så den går bort. 3 gånger 4, det är 12. Det är definitivt inte 297, så den går bort. 98 delat med 47, om jag multiplicerar 98 med 4, så blir det definitivt inte ett tal som blir mindre, så den går bort. Tar jag 11 och multiplicerar med 4 så får jag 44 och det är nästan lika stor som den där som är 41. Så 11 delat med 41 är ungefär lika med 0,25. Ni kan ju slå på räknare och kontrollera att det här stämmer. Men svar blir då 1141 delat.